Hej alla tittare och välkommen till en ny video. Nu befinner jag mig mitt ute i skogen och ska gå till en sjö där det simmar stora öringar. Det är mitten på juni nu och det har ju börjat kläcka och idag har jag med mig flugfiskespö. Så nu ska vi gå ner till sjön och ska vi försöka lura på någon stor öring på fluga. Så luta er tillbaka i soffan eller sängen och häng med på äventyret. Snart är jag framme vid sjön. Jag har inte hört eller sett några hak än. Men vi är ganska tidigt ute och det brukar komma igång mot kvällen. Jag gillar att vara ute i tid och vänta in haken. Då kan man sätta sig och göra ordning fiskespö och bara vänta in fisken. Det är inte många som har gått här i alla fall. Och det är bra för min del. Det är ett ganska orört ställe här. Och jag har haft ett bra fiske här. Nästan alla år jag var här. Och jag hoppas att jag kan lura på en fin öring i år igen. Nu är vi framme här. Det är skönt. Det blåser lite. Men jag tror att när vinden lägger sig, då kommer vi se riktigt många vak. Och nu när jag kommer fram här så ser jag massor av gapor. Nu är det bara vänta på att de här ska åka ut och lägga ägg. Då kommer det börja vaka. Och då ska vi vara ute med flugan och ta en. Det ser riktigt lovande ut. Det är hur mycket insekter som helst i luften. Det är en stor svärm här och jag väntar på att tills de åker ut över vattnet. Det är då det roliga börjar. Det är otroligt mycket mygg, så det första jag ska göra det är inte fälla upp spö, det är på med myggspray. Annars kommer man bli uppbiten idag. Men sen så plockar vi fram flugspöet. Jag tror jag tänker börja med den här idag faktiskt. Jag tycker den liknar väldigt mycket en morgata som håller på att flyga här i luften. Så vi testar den här. Jag tror på den här. Hör ni, nu gäller det att vara beredd. Sländerna har börjat vakna till liv här. Bara här utanför såg jag en riktigt stor öring. Vaka. Den var enormt stor. Så jag tänker att vi börjar lägga ut flugan nu. Och var beredd. Får se hur flugan ser ut i vattnet. Ja, så är det småfiskar på den direkt. Ja, det här kan bli bra. Ser du? Nej. Fiskmåsen är ute och spanar på vattnet. Det betyder att den är och jagar sländor. Vilket är bra. Då finns det ju sländor ute på vattnet. Oh, såg ni där ute? Där ute vakar också. De börjar komma igång nu, hörni. Vi får se hur kvällen utvecklar sig. Men jag har förhoppningar på att det här kan bli en riktigt bra kväll. Wow, hörni. Det här är riktigt spännande alltså. Det är bara mäktigt att se dem vaka. Det är stora fiskar också. Ju längre in på kvällen, desto närmare kommer de land. Det är då jag har min chans. Nu vakar jag vart man än kollar. Det är nu det är roliga börjar. Jag tror det är svårt att sikta in sig på just en också. Man måste nog chansa bara och hoppas på att det simmar förbi någon öring. Där ute var
Det här är min fluga faktiskt. Det nu kan det smälla. Han vakade på min fluga, hörni. Jag var inte alls med. Han vakade precis på min fluga. Jag stod och sov, ja. Alltså, vad är frågan om? Om den är så svår att nå. Yes! Yes, hörni! Där fick jag en! Där fick jag en! Jajamän, hörni! Snyggt, den tog flugan också. Ska jag bara försöka få in den här. Pigg, hörni! Pigg! Åh, där var den till! Oj, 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 oj! Inte in i den där klosen, mamma. Oj, den är stark. Åh, nu går den. Se om vi kan landa den här. Åh, det är fin. Det är en fin öring. Henry, den är fin. Oj, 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 oj. Det är en fin öring, hörni. Kolla vilken fin öring. Sådär. Kolla öringen, hörni. Vilken fin. Oh, klockrent. Den tog klockrent. Wow. Nu fick jag på en riktigt fin öring på fluga. En riktigt fin öring. Wow. Kolla vilken öring. Vilket as. Jag har stått här och nött ett bra tag. Det har ju varit stora vak, men de har inte varit så jättenära land. Jag har bara stått och kastat ut flugan om och om igen. Och till slut så högg den här. Den är hur fin som helst. Vilken grov öring. Och vilka färger. Alltså helt magiskt. Helt magiskt. Och nu ska vi släppa tillbaka den här. Vilken fantastisk fin fisk. Alltså. Wow. Wow. Jag har suttit och kollat igenom materialet nu och alltså wow, vilken öring. Det har varit en riktigt lyckad dag. Jag kom hit i rätt tid. Jag har fått sett otroligt många vak och stora vak. Och sen lyckades jag till slut att kroka på en riktigt fin öring. Vilken dag det här har varit. Helt underbart. Tyckte ni om videon får ni gärna trycka på like-knappen och så prenumerera så att ni inte missar kommande äventyr. Så ses vi i nästa video. Tja!